Det sista kapitlet i boken nummer 23 för den som håller räkningen handlar om listor, tabeller, formulär och lite allt blandat. Så jag tänkte ta och snacka lite grann om saker som vi kunde hitta i det här kapitlet. Det finns ju många olika sorts lister vi kan använda oss av. Vi har i kursen stött på ordnade listor och oordnade listor. Men det finns ju en del olika saker som vi kan göra med de här listorna också. Eh, när vi har en ordnad lista exempelvis så kan vi ju numrera den här olika och exempelvis på olika sätt som vi kan numrera en ordnad lista på är ju exempelvis decimal och alfa och roman för att få till exempel siffror, inledande nollor, bokstäver och en del annat. Oordnade listor kan vi göra i några av olika varianter, även de. Vi kan välja till exempel vilken, vilken typ av punkt som vi vill ha. Jag tänkte att jag kan ta och kika på ett par exempel som kommer ifrån boken också. En vanlig punktlista har vi här. Det vi har är ja, en helt vanlig punktlista. Vi ser vilka punkter som befinner sig före varje list item i den här. Om vi istället ändrar våran unordered list att istället ha en list style type som är square. I det fallet så får vi upp då en fyrkant istället. Det finns andra varianter också som vi kan använda oss av. Det finns en variant som heter disk där vi får en icke ifylld cirkel och så vidare. Så det finns några olika varianter vi kan använda oss där. Det finns möjlighet att kunna göra sin alldeles egna variant av punkt också. Och vi kan då använda någonting som heter list style image. Vi kan då välja en bildfil och den här bildfilen kan vi då säga ska vara punkt i listan. Väldigt vanligt är att ha till exempel någon slags liten pil eller något liknande. Eller som i det här fallet så har vi en bildfil som föreställer en stjärna. Tänk på att inte ha för stora bilder i den här. Tänk på att göra bilden så pass många pixlar hög som du verkligen vill ha den. Annars kan det bli lite struligt har jag märkt. Så... Det kommer att funka men det kommer att se konstigt ut i alla fall. Men i alla fall tänk på hur stor bild du har. Omkring 10 till 12 pixlar stor bild är nog det som du är ute efter. Så listile image, URL och så kan du ge en bildfil att använda som lista. Eh, lite fler grejer som vi kan göra med en lista. Det finns något som heter Listyle list position. När det gäller listile position så kan vi välja mellan inside och outside och precis som bilden visar där så är standarden att man säger listile position outside att punkterna kommer så att säga utanför listan. Vi kan ändra listile position till att istället vara inside och få då helt enkelt punkterna inuti ytan där listan finns så att säga. Så lista position inside och outside. Och det där var i alla fall lite grann som har med eh, listor att göra. Jag tänkte vi jag kan väl ta och eh, nämna i alla fall ett par ord om just formulär också. Formulär ser ju ut som de gör men absolut inte. Formulär är definitivt någonting som man bör lägga tid på att stila. Eh, formulär blir väldigt mycket mer intuitiva om man lägger lite tid på att stila upp ett formulär. Eh, med WCAG-reglerna i ryggen så kommer vi ihåg att eh, webben är till för alla och ju enklare vi kan göra navigationen desto bättre är det för besökaren. Framför oss här har vi ett formulär helt utan stil. Eh, det ser ut på det där sättet och jag kan nog förstå mig på vad jag förväntas att göra på den här sidan. Om vi å andra sidan lägger på lite stil på det här dokumentet. Att vi formaterar upp vårt formulär med lite stilmallar. Att vi exempelvis låter ifyllnads ytorna, våra inputrutor, att ligga i linje med varandra, att göra knappen för att ta en action, i det här fallet registrera sig, att göra den knappen mycket, mycket tydligare. Sådana saker gör ju att det blir så mycket lättare att använda sig av den här sidan. Så formulär är en av väldigt många saker som verkligen tjänar på att bli lite uppstilade. Och eh, eftersom det är du som kan CSS så låter det som en plan att det är du som tar och gör det. Nu tycker jag du tar och sätter igång och eh, gör lite övningar ur det sista kapitlet i boken. Ha det så gott! Hej på svejs!